kvartstillstart. Här har vi en extra bilprovstart 3 minuter innan ordinarie start. Startbilen rullar för start i lopp 10 om 5 minuter. Startbilen rullar för en provstart om 1 minut. Sekunder. Och då har vi dem här ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi hade galopp innan bilen släppte för nummer 1, Mahalia Brown, till täten 4, Mia Moribros. Sen hand om täten utvändigt 8, In Face Smart. 3, Zanzibars Victoria i rygg på ledaren. Galopperar ledande 4, Mia Moribros. Då är istället 8, In Face Smart, som provar för täten. Fram via 3, nummer 10, Ginsburg. Som på väg att backa sig sist i Ginsburg, samtidigt som 8 In Face Smart inleder på en 13,6. Har i ryggen 3 Zanzibars Victoria. 3 på innerspår, 5 Cookie Brodda först ytter, 7 Rosa Hasselar. Bakom 9 Riminios Lill, 12 Redsko. Följ där om av nummer 2, Sasu, ET, 10 Ginsburg, 11 Honey Bubu. 8 In Face Smart där framme, strax upp till 1000 meters passering med nummer 7, Rosa Hasselar på utsidan. Kommer upp till 1000 meter, en 16,9. Ut på slutrundan, kvällens sista lopp, ryggledaren 3, Zanzibars Victoria. 9 Riminios Lill är 2 i andra spår. 3 ytter 12 Redsko följt av 10 Ginsburg. Vi har i rygg på ledaren nu galopperande 3 Zanzibars Victoria. Det framme då en duo i nummer 8 In Face Smart och nummer 7 Rosa Hasselar. Diskvalificerad häst nummer 3 Zanzibars Victoria, Kajsa Frick. Det är läget, 500 meter kvar, sida vid sida, 8 In Face Smart, 7 Rosa Hasselar. Via 3, 12 Red Squaw. Provar gör även nummer 10 Ginsburg en bit ner, men det är långt fram till 8 In Face Smart, 7 Rosa Hasselar.
12 Red Squaw på gång här via tredje. 8 In Face Smart leder vid upploppets början. Har 7 Rosa Hasselar på utsidan. 7 Rosa Hasselar. Utvändigt om nummer 8 In Face Smart. Har ett litet övertag här med mindre än 100 meter kvar till mål. Nummer 7 Rosa Hasselar. 8 In Face Smart. Pettersson rundar av kvällen. 7 Rosa Hasselar. Då har vi resultat från lopp 10. Där ser vi nummer 7, Rosa Hasselar. Tränad och körd av Thomas Pettersson, ägd av OOP Travträning AB, uppförd av Mikael PG Stassen i Nederländerna. Segertid 1.15,8. 2 var nummer 8, In Face Smart, och 3 nummer 12, Red Squaw. Ja, det dröjde inte så lång tid innan Thomas kom tillbaka här genom att vinna med Rosa Hasselar som gör första starten här på svensk mark. Ja, står sig väldigt bra i klassen får man väl säga. Ja, det var en plusbetonad insats. Jag har varit lite orolig när jag varit utan rygg och att allt skulle bli drygt. Men ja, hon kändes rätt så stark hela vägen. Hur länge har du haft henne? Ja, vad kan vi ha haft? 1,5 månad kanske. Vad bildar du för uppfattning? Ja, de här två tyska hästarna vi har köpt och tidigare också är ju fantastiskt fint skick när de kommer. Blanka som sälar och runda och fina. Så att det är bara att jobba på efter hur de ser ut och försöka hålla dem lika. Jag ser ju att ni är med på ägarna här. Ni är ägare av Rosa. Ja, inte egentligen så mycket, men när vi importerade dem och så där så var det enklast att vi stod för dem lite i början. Men det är en annan trogen hästägare som tycker om att vara med på lite starthästar som var lite sugen. Vad är det som gör att ni hittar de här Hasselar-hästarna? Tänk att Jenny har väl Herman där också som är väldigt kapabel? Ja, nu har det väl blivit lite tillfälligheter där när, efter Herman så fick vi lite kontakt med någon tysk där som skickar lite hästar ibland som är till salen så man kan gå in på lopparkivet kika lite och sådär. Så det är lite kul grej. Hur mycket sitter och gnuggar de där arkiven? Ja, han som köpt den, Lars, han har gnuggat med det. Så? Ja, det är bra. Vad har du för förhoppningar framöver nu då? Om det faller rätt ut det här? Ja, inte stöka ut någon plan alls utan Nej. Vi startar på lite normala lopp och ska ha lite roligt i vardagstraven med dem. Det har du rätt i. Grattis. Tack. Thomas avrundar den här kvällen här hos oss här på Dalatravet Rättvik genom att vinna lopp 10 med egen tränare Rosa Hasselar. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and content? Då kan vi ta spelsiffror lopp 10 från ATG. Vinnarsätt på nummer 7 är Rosa Hasselar 3.32, plats 1.58, 2an nummer 8 In Face Smart 6.20 och 3an nummer 12 Red Squaw 6.99.